kompisar! Och välkomna till en ny video. Idag har vi tänkt att vi ska göra någonting spännande. Vi har nämligen tänkt att ni ska få hänga med när vi sminkar oss och gör oss redo. Jajamensan, även så har vi båda två fått hem Kajas classic paletter. Så det ska bli riktigt kul att testa dem. Plus att jag är ju lite nervös att den kommer vara för mörk för mig. Ja, det är jag också, vi är ju ganska bleka båda två så får vi se vad som händer. Vi får se vad som händer. Och jag har ju även köpt Glossy Gods nya palett som Linda Marie har gjort. Så det är också väldigt spännande att testa den. Det ska bli kul. Jag har ju inte testat den, jag har bara hört dig prata gott om den. Ja. Så att jag är riktigt taggad. Spännande. Ja. Men då är frågan hur vi börjar det här då. Ska vi... Jag tycker vi bara kör. Ja. Brukar du sminka din bas först och sen ögonen? Eller brukar du göra tvärtom? Basen först. Basen först. Men då, jag brukar också göra det. Men jag tänker jag ska testa och göra tvärtom nu. Bara för att så här, förstöra mitt liv lite. Eller ska man gå på det man vet kanske är säkert? Alltså du gör ju som du vill. Ja. Men jag gör min bas då. Ja, det kanske jag också ska göra. Jag har faktiskt köpt en ny foundation som jag tänkte jag ska testa också. Så det är Revolutions Conceal and Define. Spännande. Det skulle jag också gärna vilja testa. Vi kan testa den båda två kanske. Jag har lite... Ja, men jag är lite så här, jag är lite taggad på att testa och se om det är bra. Det är ändå väldigt bra pris på det. Ja, men man har ju hört mycket gött om den. 115 spänn på normal. Tror jag att jag betalar för den. Däremot tror jag att jag faktiskt ska öppna Kajas för att det finns ju en spegel i den här. Jag tänkte säga holy shit om den var så ljus, men det var den inte. Det där blev bra åt oss. Vad är det där för pinsel? Ja, det vet jag inte riktigt än. Ja. Men ska vi bara köra på då? Alltså de är så fina med färgerna. Ja, men alltså jag tyckte väl att de... De är lite risky om ni får mörka för oss, men jag tänker det blir nog bra. Alltså jag är nästan lite så paketeringen känns nästan... Alltså visst, det är väl bra, men den känns nästan lite billig. Ja, kanske lite. Om man jämför med typ den här så. Så här känns det lite mer... Ja, precis. Bättre. Ja. Kanske. Men ja. Vi får väl se då. Men here we got a mirror. Ja, men då kör vi. Jag tar av den här först. Ja. Tar vi lite här kanske. Vi testar. Sminkas utan spegeln. Ja, inte. Det var det största problemet här. Hur vi skulle kunna se någonting. Gud. Och typ se lite. Man kan ju inte den så luktar gata typ. Lera. Alltså så här keramik. Ja, det är jag gör verkligen så här. Men den var nice tyckte jag ändå, så här first... Jag återkommer. Du återkommer med en liten review. Ja, jag gör det. Man kanske borde ha tränat lite mer på att sminka sig utan en spegel. Nej, liksom jag duttar det, så att hela jag skakar. Och samtidigt ska man försöka vara lite halvsnabb också kanske. Liksom så den här videon är ju alltid... Försöka se lite fabulous ut också. Det var den och... Men det kände jag, det har jag lagt ner redan. Ja, det kommer inte hända. I'm still trying here. Nej. But I'm drowning. Alltså jag funderar på nästan om jag ska lägga den ner på... Nej, det ska jag inte. Då ser ni bara mitt framhuvud. Ja, det blir inte så bra. Eller framhuvud. Framhuvud. Åh, herregud. Jag gör så konstiga grimaser. Jag sminkar mig också. Jag inser det nu. Jag inser nu, liksom. Jag sitter totalt ner med den här också. Men det får man ta helt enkelt. Herregud. Alltså jag blir typ gul av den här. Jag tyckte att det var ganska bra för det till mig. Men du såg nej. Jag ser typ ut som en Simpson. Nej. Så gul var det väl inte, eller? Nej, det tycker jag inte. Vad ser jag på det då? Ja, men på dig passar det, men jag ser ju ut som Homer Simpson du. Nej. Jo, nästan till. Men vi tar lite mer. Ta lite mer så blir det bra. Spill ut hela nu, gör det. För all del. Bara vaska. Får jag ta lite av den här på min kind? Ja, gör det. Jag tror att det går mycket smidigare än att sitta och hålla på och dutta så här. Alltså den luktar verkligen så här. Lera. Alltså den här lera man hade liksom hemma som mamma till slut slängde för att det var lera överallt. Play-doh-lera, är det du tänker på? Men jag tror det. Fan, men jag tyckte den var rätt bra. Alltså, ja, men den täcker ju. Ja, tycker jag. Det kan vi nog inte
klaga på. Nu är det tur vi har en till spegel så vi kan spegla oss på sidan och se hur det... Ja, den är kanske inte van. Nej, jag tycker att den är... Jag gillar den ändå. Jag tror att när du har fått på liksom allt så tror jag att det... Vi kanske får ta tillbaka det här Homer Simpson-grejen. Ja, jag tyckte den var bra. Ja, jag får nog göra det. Men fan. Jag glömde ju min primer. Oj då. Hoppsan! Nej. Ja, det blir ju bra test då. Då får vi se hur den ser ut utan någonting liksom. Ja. Jag har inte heller någon primer på mig. Jag tänkte att vi lär ju testa den till. Jag ska se, jag kanske får måla spegeln här på sidan lite. När jag ska ta på det här concealern. Ja, men jag är nog rätt nöjd här nu med min bas. Jag ska ha lite concealer på mig också. Och jag är ju lite bärdare så använder mina fingrar till det här för jag tycker det blir bättre. Jag kan ju visa vad jag har använt också. Eller jag kanske ska visa för er och inte för mig själv. Ja. Sephora's concealer. Den är faktiskt... Jag kommer faktiskt inte ihåg vad den kostar. Men den var bra. Ja, den visar. Ett settingpuder som är sämst. Mm. Don't recommend. Men jag ska nog inte ha någon settingpuder. För jag har kommit fram till att jag får bara... Får mer rynkor än vad jag faktiskt egentligen har. Men då har du inte haft ett bra nu. Nej. Då måste du hitta något som är... Så jag fortsätter faktiskt med mina bryn. Och då har jag, använder jag en eyebrow pencil från Depend. I färg karamell. Och jag tycker den är jätteprisvärd. Jag hade Anastasias förut brow pencil. Och den var typ slut på 2 veckor. Jaha. Ja men den var slut på en gång. Och du hade inte den här? För jag använde Anastasias. Jo, den Anastasias, hade jag innan. Vad heter den? Men vi var i lag ett tag, men sen så gick vi tyvärr isär. Jag förstår, jag förstår. Vi har inte gjort slut än. Nej. Men den är snart slut, vi så lämnar, då är det dags att köpa en ny. Vi lämnar varandra någon gång 2012. Ja, jag upptäckte den 2016 så att jag är väl lite efter då kanske. Ja, eller 2012 kanske var lite kred. 2014. Ja, okej. Okay. Någon gång där. Alltså det här känner jag är typ kritiska och kunna... Gör det här bra. Det här, för det här känner jag att jag behöver ha en spegel framför mig för att kunna göra bra. Men vi får ju, det är ju våran första sminkvideo så vi får ju helt enkelt bara försöka och göra så gott vi kan. Det här kan bli fasmöst. Nu ska vi se då. Det krävs din koncentration att få till det här. Ja, jag kommer aldrig vara så tyst som jag är just nu. Nej, det är svårt att prata och sminka sig samtidigt. Fan, det här blev riktigt bra den här sidan. Vad skönt för dig att det går bra för någon. Kolla. Ja, det blev fan bra. Fan, så bra blir det inte någonsin. Nej, men det är ändå rimligt. Så jävla nöjd. Vi känner ju typ inte varandra egentligen. Nej, det gör vi inte. Vi har bara känt varandra i typ 4 månader, är det så? Ja. Så vi vet ju faktiskt inte så mycket om varandra mer än att vi gillar att göra YouTube. Nej. Typ. Vänta, jag firar att jag orkar inte med mig längre. Nej, då är det samma gumman. Vi ska nog kunna trätta ut varandra, ska du se. Det går nog bra ändå, kanske. Ja, vi kanske är en supermatch. Oh my god. Det är rare att träffa när man passerar 24. Är det så? Ja, det är det. Är det inte någon så här saying att man ska träffa typ alla sina kompisar nu? Nej, fy fan, det borde bli lite sorgligt. Ja, jag är fan inte klar med det. Nej, inte jag heller. Här, Kaja, jag är du redan på Kaja, du? Nej. Men, gumman. Vad använder ni som spegel? Aj, aj, aj. Alltså det här, hur fan ska det här gå till? Ja men jag fixar det alltså. Ja men du, ja. Kan jag göra mitt andra bryn kanske? Du vill inte att jag gör ditt bryn med ditt brow, tro mig. Gud, det är inte konstigt att jag får rynkor i pannan för jag sitter och spänner min panna konstant. Men hur fan ska jag göra det här? Det här går ju inte. Går det? Ja men det blir då fan inte bra i alla fall. Det är lite jävligt bara. Kan inte du bara hålla i spegeln åt mig? Löser väl det? Vad gör man inte för sina vänner? Det är ju det här också, när man inte har några ögonbryn så är det ju typ... Man måste se till att det blir... Du ska inte färga dem då? Ja, men jag har gjort det några gånger faktiskt, men sen kom jag av mig helt enkelt. Pens ögonbrynsfärg, ja, att vi har hemma. Den har jag hemma, men den har... Den har torkat. Okej, det får ju du. Hur ser det här ut då? Är det ojämnt? Lite, kanske. Fan, det här var svårare än vad jag trodde att det skulle vara. Men du brukar ha väldigt bra bryn. Ja, för att jag brukar se vad jag håller på med. Nej, nu får det här fan vara. Det får, ja, jag tänker att det får vara så här. Det får bli som det blir.
Nu är inte den här, nu är den här på sluttampen för jag får snart köpa en ny. Men för att göra så att brynen håller sig på fast så använder jag Maybellines Brow Drama Sculpting Mascara. Oj, det var en lång harang. Det var en lång harang. Men den håller faktiskt riktigt bra. Som sagt, jag brukar inte ha så här fula bryn vanligtvis. Men träning med att göra sen filma och alltihopa tar sig bra. Det tar sig lite tid. Då är redig. Ja, ta med en sup. Nu löser det sig nästa. Ja, vad ska vi göra nu då? Jag tror det är dags. Det är dags att köra. Det är dags. Det är dags. Nu händer det. Okej. Okay. Jag tänker att jag kör den här. Ja, jag kör nog båda två kontor och brons för att testa den. Så vi ser då vad vi kan hitta på här då. Okej, okay. Moment of truth. Nu åker vi. Ja, men alltså det här var väl inte så pjåkigt, eller? Vad tycker du? Nej. Det känns ju rätt bra ändå. Jag har ju beställt hem Sassy också. Oh. Bara för att... Safea. För att jag vill ha båda två. Ja, de är jävligt pigmenterade. Det kan vi ju... Ja, alltså jag tycker ändå så här... Och jag lär ju säga, jag tyckte inte att den var... Alltså den är inte... Jag kan säga så här att jag är blekare än en albino. Och den är inte för brun på mig. Så ni kan, alla kan köpa den. Alla kan ha den. Sen beror det ju på hur man gillar att ha den. Alltså ni är ju väldigt... Alltså jag tror att både du och jag ska väl ha ganska... varma toner, så att vi ser, men vad tror ni då? Jag känner att det känns rätt bra. Ska vi ta faktiskt samma borste och gå in med lite bronzer. Så värda sig jag. Tar andra sidan. Nu blåste jag borsten också, det var inte jättefräscht kanske, men det är sånt man gör ibland. Sånt som man händer. Sånt som kan hända. Jävlar. Älskar jag att jag tar och sen slår jag av och sen tar jag lite till. Det är ändå, det är stabilt. Bra kombo. Bra kombo. Jag tror jag aldrig har sminkat mig så här dåligt någon gång. Nej, jag tyckte det var ganska lika. Oj, nu blåste jag borsten jag också. Ja, men det är så här, man vet att man inte ska göra det för det är ohygieniskt, men det går ju på liksom en, vad ska man säga, rutin. Ja, nej, men jag tror väl att det där får bli bra. Nu ska vi testa highlighten, ja. Spännande. Alltså, jag älskar att jag gör så där. Jag får fan sluta med det. Ooh. Mycket nice highlighter i alla fall. Jag älskar guld, det är ju verkligen min melodi. Så jag är mycket nöjd. Alltså jag tyckte de var jätteenkla att blanda med varandra. Ja, men det, ja verkligen. Mycket, alltså, mycket enkelt. Det känns ändå... Alltså jag är faktiskt jätte glatt överraskad. Och den här är... Vi lägger den där. Så. Det ska vi inte använda någon mer. Jag orkar inte. Nej, men alltså ja, jag tycker också att de var väldigt bra. Kolla highlighten, jag tyckte den var ganska trevlig. Jag ser. Ja, den var väldigt fin. Ska vi se. Jag ska ta min, nu är det så att jag tycker om rouge väldigt mycket. Så jag har en väldigt stor borste till rouge. Och du tar rouge före, eller blush före? Ja, det. Jag tar det innan, för då kan jag blanda ut det lite bättre, känner jag när jag har. Så vi tar väl lite rouge här och ser vad som händer. Ja, this was nice. Den var nice. Och jag tycker ju att rouge kan man ju typ aldrig ha för mycket. Ja, det är bara att smeta på. Då ser man ju fan ut som t-shirtsgubbar. Ja, men det blir bra. Alla vet att t-shirtsgubbar är bra. Hon kanske inte har röda kinder. Nej, jag vet inte. Ja, men jag tog väldigt liten bara. Tjusigt. Hur ser det ut på mig idag? Är det too much förmodligen? Ja, lite. Lite mycket. Men jag tycker ju om det, så det är det. Men jag är snäll. Det lägger sig, tänker jag, efter det. Nu ska vi se, nu ska jag testa den här lilla highlighten. Så då tar vi den här då. Gloss. Och så ska vi se någon pensel där. Tänker jag att jag kör på den här lite ljusare bruna färgen. De hade ingen namn, så det kan man inte säga heller vilka... Jo, här står de. Nu ska vi se, då borde det vara Clever som jag tar nu. Men jag tänker typ så här, du kan inte du berätta vad du... Och du gick gymnasiet någonstans och vilken linje du gick? Det vet jag inte. Jag gick på en av de största gymnasieskolorna som finns här i Karlstad. Mm. Som är Sundsta. Ja. Och där läste jag sammedia. Mm. Var det roligt? Ja, så det var ändå en ganska skön klass. Vi hade liksom hängde ett stort tjejgäng. Vi hade väldigt roligt. Mm. Kul.
Ja, men alltså det var kul och det var väldigt mycket, det var lite blandat folk, men alla var så här, alla var liksom snälla, goa människor. Så jag kan inte, jag har inget illa att säga om det överhuvudtaget. Men fan vad gött. Ja, men det var ändå gött så, kände jag. Nej, men det var faktiskt väldigt, man kände sig att man kunde vara sig själv. Ja, men skönt, det är precis det man vill, tänker jag. Själv då? Ja. Vad läste du? Jag läste natur. I Malung då, så jag är inte från Karlstad, jag är från Dalarna, om ni inte har hört om min dialekt redan. Dalarna? Så där borta i skogarna har jag hängt i mina ungdomsår. Och det är väl samma, jag tyckte det var ashärlig klass liksom. Vi hade väldigt god sammanhållning. Så, men det var väldigt, väldigt kul. Kul att läsa natur också. Det är ändå förvånande att du läste natur. Men du sa ju här i vår förra video att du tyckte om NO. Så att... Ja, men det var lite därför. Jag skulle faktiskt inte gå natur från början. Jag skulle läsa, nu ska du få höra här. Jag kom faktiskt in på modedesign i Örebro. Men jag skulle läsa från början. Jaha. Ja. Så det skulle jag skulle bli designer, ja. Du skulle bli designer? Ja. Det är du ju ish. Ja, jag blev digital designer istället. Ja. Designer i alla fall. Men ja, men så var det. Så fick jag välja av de program som jag hade hemma, och då var det ju samhälle, handels och natur. Och då, jag tyckte inte om språk. Och jag ville gå handels, men alla mina kompisar läste natur. Så då fick det bli natur helt enkelt. Och jag hade ju inte så bra betyg i matte när jag gick ur nian. Så jag fick ju kämpa en hel del för att ta mig igenom. Fy fan, då läste ni SP typ i matte 5 där. Ja, jag har ju andra betyg än dig, så jag hade ju A, B, C. Men det är väl typ, alltså jag tror att det är matte 4 kanske, men det var ju upp till matte E. Och diskret om man ville, men jag läste bara till matte D. Jag failade liksom matte 2, matte B. Men den läste jag upp på komvux, så jag har den. Bra, jag har inte använt ett skit för det, men jag har den. Ja, men det är, så, man kommer ju in, alltså så här, det är ju bra att läsa sådana program för att man får, vad heter det? Universitetsförberedande liksom. Ja. Och vi båda har ju faktiskt, jag har ju pluggat på universitetet och du är ju klar. Snart, tänkte jag säga. Jag är klar. Jag har bara en C-uppsats kvar. C-uppsats, och du tycker ska bli det lättaste du har gjort typ? Nej, men det tycker jag väl inte. Men jag tycker väl att jag ser ingen ångest i det, som de flesta brukar säga. Ja, men så är det ju, alltså så här, man klarar den, men det kommer vara svårt. Alltså det kommer vara det svåraste du har gjort. Ja, jag vet. Men jag tycker ju om att skriva också, och jag blir ju lite geeky. Jag tycker ju att det är lite roligt. Och sen så ska jag ju få skriva och plugga ihop tillsammans med min barndomskompis och skriva C-uppsatsen. Vilket jag tycker ska bli väldigt kul. Ja, men det... Eftersom det är... att vi har ju aldrig alltså, jobbat ihop så. Och det ska ändå bli väldigt roligt, för att jag vet att hon är driven, jag är driven. Så där är ju, ja, vi fick ju lov att skriva helt själv på mitt program. Ja, vi fick ju inte vara liksom två. Så att bara där är det ju jävligt gött att ha någon att prata med. Nu ska vi inte glömma bort att säga, nu har jag alltså använt lite allt möjligt här. Men ni ser ju, alltså de är superpigmenterade. Och alltså metallskuggorna är fantastiska verkligen, titta. Ja, gud ja. Här får jag ändå kämpa lite. Jag använde ju faktiskt Kajas palett här som Julias för första gången. Ja, men den är också väldigt bra, tycker jag. Ja, men jag. Den är bra, men jag får kämpa lite med de här som ska vara så jävla krämiga. Ja, men man får... Men det blir bra i alla fall. Ja. Tycker jag i alla fall. Jag tänker jag kanske ska gå på med lite sån, av den här också. Den här är verkligen... Nu ska vi se. Det här är min favorit och den heter... Unique kanske? Eller vänta, nu kanske jag säger fel. Vilken håll tror du att det är också? Tror du att Clever är den? Eller tror du att Clever är den? Clever är den. Okej, okay, men då tog jag den Unique i så fall först. Och så nu Clever. Ja. Alltså kolla på det här. Alltså, det är det sjukaste. De är så nice. Och här tar vi också fingrarna, för jag tycker att det blir... Ja, ja, men precis. Det blir bäst det blev, så. Men det blir väldigt kletigt. Nu har inte jag sagt vad jag har haft där. Du har bara kört på. Jag har bara liksom kört på. Men jag tänker att vi kan väl skriva det vi använder kan kanske i beskrivningen. Vi kan skriva där nere, tänker jag. Jag har ju köpt den här också. Kanske ska prova lite den. Foil Play från NYX. Du är ju verkligen mer för smink än vad jag är. French Maroon. Ja, men jag älskar ju smink. Det är typ det bästa jag vet. Det är ju verkligen... Och så sminkar jag mig inte så mycket, alltså så här till vardags. Jag tycker det är lite... Nej. Det är jobbigt att sminka sig till vardags. Men jag tänker att man... När man väl går ut så är det ju roligt att sminka sig. Oj, den här kommer... Oj, shit, det här blir ju bara kaos. Nej, men den får vi nog ställa in. Det här blev inte jättebra. Det bara ramlar ner allting.
Kanske får använda fingrarna här också. Vi ser om ens får... De här vita var inte så pigmenterade, du? Jag har typ aldrig använt den, så jag, jag kan typ inte ens säga någonting om den. Fan, det här blir så. Hur ska vi... Åh, oh, herregud. Oh, nu måste jag fixa det där på sidan, för det hade jag inte sett. Nu drog jag ju bort allting. Alltså, oh my god. Oh, nice. Då kan man väl fick på den, men... Nej, det blir inget mer med den där. Men den är säkert jättebra. Är du en sån människa som har mascara på överfransarna och underfransarna? Bara överfransarna. Ja, oh, jag med. Jag tycker man ser typ trött ut annars. Jag tycker att jag ser ut som... Antingen så ser du att det blir för mycket. Men gud, nu vet jag faktiskt nu hur rädda man här. Allt blir bara kaos. Ja. Typ. Men jag tänker vi får ta det vad det är. Vi får ha första så här sminkvideo. Vi får ju bara bli bättre sen. Men nu ska jag i alla fall göra mina läppar och vi kanske är lite biased av Kaja, men jag har Kajas läpparna från färgen Mojavei som jag tycker är väldigt nice. Och när jag gör läpparna så målar jag alltid ett kryss först och sen går jag uppåt. Då blir det lättare att få det rakt och inte missa. Ska vi se här. Nu kan jag inte riktigt prata och göra det här samtidigt alltså. Så där. Och så ska jag ta också Kajas läppstift i färgen Lyric Lips. Mm-hmm. Jag ska använda en annan highlighter här faktiskt. Faktiskt en favorit som jag haft i väldigt många år. Mary Lou Meninizer från The Ball. Jag tror att det är väldigt många som tycker om den här. I really like this one. Jag ska lägga den precis under ögonbrynet här. Så där. Och så tänker jag att jag ska... Nej, jag tänker jag ska gå in med mascara nu och då har jag Inner Beauties mascara. Och det här tror jag är den som är volymmaskaran, om jag inte helt ute och snurrar. Det står Volume Mising Mascara, så vi gissar på att det är den. Ska se, jag tänkte också ge mig på mascara, men jag är ju så pass... Så att jag använder till mina fransar tre olika mascaror. Det är inte bra. Så att jag använder först False Lash Wings från L'Oreal. Sen använder jag Volume Million Lashes Soak Couture från L'Oreal. Och sist, för att få lite mer fransar längst ut, så använder jag Kajas Bibs Boom Boom Lashes. Kaja där igen då. Ja. Men det är ju inte så att jag bara kan använda Kajas. Tyvärr så måste jag säga att jag har varit riktigt besviken på den här mascaran. Jaså? Ja, jag kan ju som sagt, för att jag ska få separerade och fina fransar så måste jag ha tre olika mascaror. Det hade varit nice att bara haft det. Ja, jag böjer ju alltid mina fransar också. Oj, jag är fransig. Eftersom att jag har så pass raka fransar. Jag har aldrig riktigt förstått det där, men... Det kanske är fint. Jag dock gillar lash lift. Det är fan en väldigt bra grej. Alltså det är tips. Istället för att göra såna här, vad heter det? Lösfransar, såna här enstickfransar. Så gör ett lash lift istället. Det är mycket bättre för det sliter inte på, eller det sliter inte lika mycket på dina egna fransar. Ja, förlåt att jag sitter och skakar, men jag gjorde det där. Mina fransar blev helt förstörda. Alltså ett lash lift. Mm. Men det är ju på, man måste ju verkligen så här gå till någon som... Och jag har gjort dem hos dig, är verkligen jätteduktig, så jag tycker att mina fransar är... Mina som är som bra. Ett spindelväv. Ja, det är ju inte jättekul. Nej, jag ville typ gråta. Vad om jag ska göra någonting mer? Jag tror att jag har glömt någonting. Nej, det tror jag inte att jag har. Ja, ser ni mitt finished look här nu då? Jag ska ha lite, vad heter det, ansiktsvatten på också tänker jag, för att få lite moist på huden. Men jag tänker att det här ska få torka lite först innan jag gör något dumt, så att säga. One eternity later. Så där, nu är vi klara med våran sminkning. Äntligen. Och jag tror att vi båda blev väldigt nöjda ändå. Vi har testat ganska mycket nya produkter nu. Ja, alltså jag är väldigt nöjd. Förlåt, nu behöver jag titta lite. Ja, här. Men jag blev väldigt nöjd. Ja, verkligen. Men alltså det blev väldigt bra tycker jag. Alltså jag är redo för julfesten på jobbet på torsdag. Ja, vi har ju laddat upp här nu så nu vet ju vad vi ska... Hur vi ska se ut så att säga. Men vi kan ju börja med Revolutions Foundation. Vad har vi att säga om den? Jag kan säga att den redan nu börjar kaka sig. Så att, ja. Och det ser jag att det gör på men dig också. Men du har ju dock inte använt något puder. Det kan ju vara en sån grej också. Att det kanske nej, inte... det har jag inte. Jag har ju använt puder men mitt är ju som sagt sämst. Alltså det är jättedåligt i pudret jag har. För så jag ser ju att det börjar lägga sig.
Den lägger ju sig, ja. Det creasar ju lite. Men jag tänker att får man en kanske bättre puder och lite mer, alltså jag brukar ju alltid ha foundation med mina fingrar för att jag tycker att det blir mer nice. Det känns som att det kommer in i huden bättre. Ja. Så jag tänker jag ska prova det innan man liksom så här. Jag tog in det med sponge. Ja, du tog med fingrarna. Ja. Okay. Nej, sponge. Ja, jag gjorde också det. Ja. Så jag tänker att det kanske är en sån grej. Men ja, och sen hade vi ju då Kajas palett. Ja. Och jag tycker ju verkligen, alltså så här, vi var väldigt rädda båda två att den skulle vara för mörk. För mörk. Men alltså jag vet inte. Men jag tänker, kolla, jag är ju väldigt ljus. Och ju, ja, alltså vi båda är ju väldigt ljusa så att jag tycker ju ändå att det, visst det kanske är lite mörkt men jag tycker ändå. Jag kan säga så här, jag hade nog inte behövt beställt Sassy också vilket jag redan har gjort. Nej. Men attans, man kan inte, jag känner så här, det här är någonting man använder varje dag. Ja, en sån alltså det kommer ju gå åt. Ja, alltså, det tycker jag. Ja, och så testade jag, hade ju min glasögon som Linda Marie har gjort. Åh, testade inte jag den. Alltså den är verkligen, alltså på riktigt, den är så bra. Alltså, cred, den är verkligen, jag är så nöjd med den. Alltså jag tycker liksom att, speciellt de metallskuggorna är verkligen så fina. Alltså vi ska se om vi kan lyckas visa utan att den där syns. Ja, vi kan ju se hur den, det kanske blir så bra där, vi får se. Men alltså jag är så nöjd så jag rekommenderar verkligen, om det finns kvar, nu vet jag att det här tog slut, men jag tror att det kan finnas några kvar, men verkligen, superpalett. Alltså, du kan ju verkligen göra en vardagssminkning och en festsminkning med den. Så det är verkligen jättefin. Mycket användbar. Och du har ju testat Kajas palett. Ja, jag tyckte att den också var jättefin. För ni har säkert sett, det här är ju då den första, heter det Bibs Signature Palette. Ja, precis. Nu gör vi så här, får ni se lite. Köket. Ja, så ser de ut. Och jag testade ju då den här Santa Teresa, Stockholm och Tokyo och sen New York. Och jag tyckte de var jättebra. Det enda var New York, jag tyckte inte att den var, det tog ett tag för att få de här, New York är den som var så glittrig. Det tog ett tag för att få att det skulle bli någonting. Men sen så jag är absolut inte kräsen. Den är ju betydligt mycket bättre än de vanliga ögonskuggorna jag brukar använda, vilket är Revolutions ögonskuggor. De är dock svinbra. Alltså så de, jag tycker kanske inte den paletten som du har, nej, men de här som kostar typ 4 pund, de som har inte lika mycket skuggor, alltså verkligen svinbra. Mm. Nej, men allt som allt så tyckte jag absolut att Kajas var bra. Mm. Inte en chock. Lite frälst i Kaja. Men jag skulle dock inte köpa Bibs. Jag skulle nog hellre gå på den här bronspaletten om jag skulle köpa. Ja, men det skulle nog jag också gjort om jag skulle köpa den nu. För att jag använder nästan bara varma färger. Så att jag hade inte använt de andra. Och till mascara så använder jag Therese Lindgrens Indie Beauty mascara, Volumizing. Och jag tycker den är väldigt bra. Jag är väldigt nöjd för jag tycker att den gör det den ska så att säga. Jag tycker den ser väldigt bra ut. Men jag gillar att testa lite olika saker så nästa gång ska jag prova någonting annat. Och jag funderar på Kajas. Så vad tycker du om Kajas? Jag tycker tyvärr... Jag ska... Det ligger någonstans. Nej. Men alltså, tyvärr så är alltså, själva borsten är bra. Men det är väldigt mycket på borsten. Ja, jag behöver. Jag skulle aldrig kunna börja med den för då skulle jag inte få mina fransar separerade. Nej. Men jag tyckte att de blev väldigt kletiga som de är idag. Ja. Men egentligen vill jag ha mer separerat än vad jag har nu. Ja. Därför måste jag börja med den och sen måste jag ha den och sen kan jag ta Kajas för att få det sista så att det ska se ut som jag har lite längre. Ja, okej. Mm. Ja, nice. Vet du vad jag gör på morgonen innan jag kommer? Ja, då har jag lärt mig det. Jag sminkar ju inte mig till vardags. Så... Vilket är konstigt, men det är bara för att jag är lat. Ja, och morgontrött som vi redan har konstaterat i förra videon. Ja. Och då tänker jag att då sparar jag in på mina så timmar genom att inte göra någonting sånt på morgon, tänker jag. Bra synkad slurk där ändå. Men jag tänker väl att nu har vi ändå gjort det vi ska. Vi ska inte uppehålla er mer än vad vi brukar göra, tänkte jag säga. Så vi kanske får en lite kortare video. Ja, vi har dolat färdigt nu. Det har vi verkligen gjort. Ja. Du säger Dola, jag säger Dilla och det är både det värmländska och så det är malingsmål. Så vi kan slänga med uttryck som vi inte riktigt, som vi tror är svenska men som förmodligen inte är svenska. Så det får ni bara hojta till och säga att hörde ni, nu pratar ni inte svenska så ska vi försöka göra vårt bästa. Ja. Men då ses vi helt enkelt i nästa video. Ja, men det gör vi.
Prenumerera. 25 år och kan inte prata, men good work. Ja, så prenumerera. Nej, alltså du får ta det här. Kompisar, prenumerera på vår kanal. Gilla det vi gör. Kommentera om ni tycker att... Sprid videon. Ja, så hörs vi nästa. Ja. Ha det gött. Hej.